Men hej och välkomna, mitt namn är Lillkungen och nu är jag så jävla morgontrött igen. Förlåt, men vad heter det? Vi spelar idag ett spel som heter Sword Art Online och är ett spel ifrån en anime med samma namn. Ska vi se här. Jag kom en bit i spelet. Som ni ser. Tänkte jag säga. Men om ni kollar min gubbes status här. Så ser ni att hon är 154. Och det är inte mycket. För de som tror det. För att de börjar typ på level 100. På grund av att. Spelet är ett spel. Spelet är ett spel i spelet. Alltså. Hur fan ska man förklara? Så de, alltså. De har spelat ett tag. Alltså serien går ut på att man. Att de typ fastnar i. I ett spel. Eller typ. Så. Så det här är mina kompisar. Vad heter de? Sinan och Lisbeth. Och sen har jag Celsia. Eller något hon nu heter. Jag har jättesvårt att uttala det. Serien handlar om Kirito. Och han går också att spela som. Men han är lite tråkig att spela. För han är så jävla overpower. Enligt mig. Och det går ut på att göra quester, typ som World of Warcraft, fast alltså mycket simplare än World of Warcraft. Typ, kan man jämföra. Ah, shit. Vi sticker. Vi ska bort till en grotta som ligger här. Tänkte jag idag. För att det här är typ tekniskt sett en testa-serie. Eller en Lillkungen visar ett spelserie. Jag vet inte vad man ska kalla det här. Men jag, om ni vill se mer av det. Jag har ju spelat en bit av det som sagt. Men om ni vill se mer när jag spelar det här så får ni mycket gärna skriva det. Ja. Och hon Lisbeth, hon är den lägsta gubben var med oss här just nu. Och det är så jävla svårt när alla typ står i vägen. Och det är typ japanska. Så. Men det är ingen text. Så ni får sitta och läsa vad de säger. Om ni vill det. Men ja. Lisbeth är hennes skill, my skill level has reach level 125. Och säga om Sinans level, ja hennes skill level någonting har nått 5. Nu ska vi bara igenom här. Här har jag redan öppnat. Så, men. Och ja. Här nu kör vi. Här är det mer folk. Jag ska se vad jag har för status här. Jag håller på att kolla vilka levlar de är ganska ofta. Sen kan man hålla på att byta outfit på dem. Men sånt tänkte jag inte hålla på med. För jag har testat det och det är inte så kul. Sinan har en ganska snygg. Från serien då. Som man kan ha. Men jag tänkte ja de får se lika. Att de passar liksom. Så nu har vi slagit ner dem. Oh. Var det hon? Var
håller hon på med? Vågar jag ner igen. Och då spånar de in igen. Okej, det öppnades här. Kan man öppna den? Ett tvåhandat svärd hittar vi. Det kan Kirito ta sen. När vi kommer tillbaka. Oj. Shit. Men hoppa inte ni ner, vad fan var ni för seger då? Förlåt att jag inte har laddat upp på jättelänge, men jag har inte, eller jag har haft tid, men jag har inte haft något att spela in. Jag har inte haft någon, alltså, inspelningslust, jag vet inte hur man ska. Ja, nej, oh jävlar. Fan. この先がボス部屋だな。このままボスと戦う？このままボスに挑もう。はい、私も。OK。このボスはそんなに強くないようです。やっつけちゃいましょう。まず他人のマップ。Massa minion sådär. Åh nej. Han har bara en HP bar dock. Hur farlig är han inte då? Oh man. Skadar något synligt. Okej. Och så hoppar han. Ja,
これで決まりです。Ja, de tog den. What? Ja, ja. Vad fan zoomar de in på henne för? Jävla fult. What the fuck? Igaito, tekozrasete kureta wa ne. Mikake daoshi ka. Omedetou desu. Da. Kan han... Oku no tobira ga aita wa. A door just opened. Okay. なんだろう、何かの部品みたいなアイテムね。この後攻略するときに必要なアイテムなのかな。いくつか組み合わせたら何かの形になるんでしょうか。ネフラーさん、これは本当に似たようなアイテムがあるかもしれねえな。You got a piece of honor. Okay. Vad är jag för level nu? Jag är 56. Men den som tog den var Sinan. Och hon är runt typ... Jag vet inte riktigt vilken level hon är, men hon måste ha levlat en hel del nu. Ja, hon är 39 nu. När vi gick in här tror jag så var hon typ 30 eller något. Hon har gått upp en jävla massa level. Sådär. Och lite HP till. Varför ska de vara så jävla högt upp? Ja, det sticker ut. Så. Här. Jag får tag igen. Ja, men jag säger så här att ni får skriva en kommentar om ni vill se mer av det här. Jag kan gärna spela in mer om jag inte jag spelar off-cam också. Men om ni vill se hinna se något mer så skriv gärna en kommentar. Jag tror jag kommer spela in något mer avsnitt av det redan nu kanske. Men jag är inte säker. Och ja, men ni får gärna skriva en kommentar om ni vill se mer. Och så hörs vi. Och syns i nästa video som lär försöka komma. Det kommer komma en på fredag.
med hela servern, eller av med dem jag pratar med här, med Minehack och dem. På fredag kommer det också komma en livestream mellan 5 och 8, tror jag. Missa inte den. Den kommer vara på Twitch, på min kanal där, som heter Lillkung. Jag kan länka den i beskrivningen, så ni vet. Vad är det mer? Ja, sen är det jul och saker. Och sen på nyår vet jag inte vad som händer. Men vi får se vad som händer. Och vi hoppas att vi syns i nästa video. Så hej då!